boxen konstant, får in pucken i mitten där. Nu kan det komma en kontring istället. Eriksson skjuter vid mål. Enkelt och säkert så glider Robin Eriksson upp och sätter 1-0 till gästerna i en man mindre, men ja, helt hur säkert som helst. Till Lisa Krinemark. Pucken är framför mål och där har vi ju 2-0 också. När Nybo står och tittar. Styrning, va? Och det är Heike här ju som gör det där, tror jag. Ska vi se här på reprisen. Att det är om tar på handen eller om det tar på Måns. Ja, det är klubban där. Ja, är klubban och ja, lite väl passivt från Nybos sida där. Väjönen är mot en situation från Hedlund. Väjönen kommer in framför mål och sätter så snyggt han gör. Det är styrka. Och ja. Ganska hygglig comeback, va, för honom. Janne Väjönen. Och bryta in framför Didrik Jansson som inte har någon som helst chans att ta den pucken. Ja, det gör en väldigt snyggt Väjönen den där. Men frågan är om man egentligen ska kunna få gå runt Isak Hedlo. Nu kommer han två mot detta här istället. Nybo kommer till Luciala och sätter kriteringspucken 2-2. Det är bra McLean där. Han håller i pucken rätt så länge och väntar in Luciala där. Ja, då kommer ju tre man, fyra man i vår. Luciala får pucken och glider och drar den lågt. Han drar den precis den höjden som är svår vid. Efter har vi styrning och... Ja. Ja, får se hur den studsar in, om det är Luciala som styr in. Jag tyckte det tog på... Jag tyckte ja, den tog han, på Hanneborgs skridskor. Ja, det ser ut som han klackar till Didrik Jansson. Nu får se här. Ja, det ska, ja, det, inte, det ska inte vara något mål där. Nej. Han styr ju faktiskt in den snyggt, ja, med klacken och ger sig, men... Han kan hantera både fotboll och hockey, Luciala. Han skapar lite tryck i anfallszon. Dryga halvminuten kvar ut andra perioden. Man får över den på kanten, skjuter, där har vi målet. Det var snyggt gjort. Ja, väldigt bra skott av Hedlund. Och väldigt viktigt här med 20 sekunder kvar, 30 sekunder kvar. Mm, men här ser man ju, här får de ju ställa upp och pucken går diagonalt igenom Nybos... boxen och sätter den i bortre för Antonius. Så det är ändå att säga i det läget egentligen. Hedlund är felvinklad för att skjuta därifrån. Pucken får börja om. Dumpa ner den. Kommer innanför Blad Jansson. Testar backen och pucken är lös och där kommer pucken och mål! Tillfälligheternas spel kallas det och det är Ahlgren som sätter 4-3 bakom Pontus Antonius. En retur som går rakt ut. Han blir uppvaktad, eller en tyringsspelare som blir uppvaktad av två nivåspelare, men så glömmer man bort Jesper Ahlgren.